Hej, jag är ledsen att det här avsnittet har dröjt. Det har ju blivit en hel del stök för oss nu och det har blivit ganska mycket svårare än vad vi hade tänkt oss. Som ni vet så är världen sig inte riktigt lik och båten ligger i Norrköping och jag bor i Stockholm. Vilket har lett till en hel del utmaningar med om jag överhuvudtaget ska kunna ta mig hit, ifall det är okej och liknande saker. Men just nu är jag här i alla fall och undviker människor på alla sätt jag kan och vi jobbar på med båten. Och vi står och grubblar på alla de här sakerna som dyker upp när man börjar renovera en gammal båt. Man ska byta motorn och man börjar peta på grejer. Och allt man hittar då. Och allt man kommer på att man måste göra. Och det är egentligen allt det här som gör att vi står i en situation nu där vi har lite mer att göra än vad vi egentligen har tid inför sjösättningen. När man elkonverterar så får man ju dessutom ett antal problem med gamla kylarvattnet och liknande som också behöver hanteras. För vi kan ju inte stå med onödiga hål i båten så då måste vi då epoxia igen dem. Så det blir liksom sak på sak på sak som spinner. Vad har du där? Bottengenomföringar. Yay! Yay! Gamla, eländiga som aldrig mer kommer läcka. Här ser vi ytterligare ett av de här problemen man får, nämligen ett hål efter den gamla motorpanelen som vi inte behöver ha kvar. Som går rakt ner i en av våra stickkojar. Det är långt man skulle komma med om man ska sjösätta båten med silvertejp eller vad? Jag vill inte prova att sjösätta med silvertejpade hål. Jag tror inte man kommer så jättelångt faktiskt. Jag tror den sjunker första natten med bryggan. Det beror ju lite på hur vattenbeständigt det är. Jag tror tejpen i sig är tät. Ja, tejpen i sig är tät. Det behöver ju läcka väldigt lite innan den kommer börja liksom... Ja, men i och med att det liksom faktiskt går att använda silvertejp för att täta rymdstationer så tänker jag helt jäkla hopplöst kan det inte vara. Fast jag tycker inte man ska täta rymdstationer med silvertejp om man kan låta bli. Klippa bort just det här. Vad säger du? Klippa bort just det här. Fan! Glasfiber för den andra hålet också. Ja, så nu är det bara att ta lite lunch och sen komma tillbaka och se hur det ser ut. Och när första lagret blir bra så är det dags att börja med nästa. Utöver att vi glasfibrade igen de här två hålen så upptäckte vi också när vi började peta på genomföringarna att alla genomföringar vi hade var slut och framförallt var ventilerna innanför slut så att vi inte skulle kunna stänga genomföringarna ifall någon slang eller någonting annat sprang läck. Så vi fick byta 6 genomföringar. Och flera av de här så använde vi epoxispackel med glaspärlor i för att jämna till skrovet precis innan för att de skulle få bra anläggningsyta och inte vicka. Och det här använde vi också för att spackla upp och jämna till ytan som vi hade glasfibrat igen. Nu när jag skaffat bil och det har lugnat sig lite med corona så hoppas jag att vi ska kunna fortsätta projektet med bra tempo.
Jag har också en del videomaterial som gör att jag hoppas att jag kan fortsätta göra filmer i någorlunda tempo igen efter det här långa avbrottet. Jag hoppas att ni inte totalt förlorat tålamodet med oss. Väldigt snart kommer avsnittet om att faktiskt installera motorn och lite annat som vi haft på vägen. Jag hoppas vi ses snart. Hej!